raka svängar innan dess. Här till exempel. Skit också! Jävla dålig kurvtagning. Här tappar vi tid. Lång jävla raka var det också. Svårt att se. Kom igen. Förvarning, vägbyte vänster, vinkel. Vinkel. Kom på så lägger vi om lite snyggt. Ja, den där godkänner vi. Ja, det får du lov att göra. Sen ska det komma efter 1,55. Svagt vägbyte höger. Snett framåt. Nyper lite här efter. Svag. Kom igen. Och nu kommer den här dubbelvarningen för något konstigt då. Vägen har väl pajat där. Men det är ingen varning ännu. Så ska du vinkel vänster. Här har vi den.
Ja, inte så mycket. Flygturer också. Jösses, ja, det var en rolig sträcka tycker jag. Även ja. Om underlaget var stundtals. Ja, men sånt får du vänja dig. Ja, så är det när man är chaufför. Oj, vi har ingen backspegel kvar.